Hejsan, Tobbe här. Det är den 9 juni och vi ska ta en titt på OMX S30. Först två saker. Ett är att jag inte kommer göra några videoinspelningar imorgon och på onsdag. Och två, det som jag skrev råkade vara en rad som hängde kvar från förra veckan tror jag det var. Och det var inte halvdag i torsdags, det är jag också medveten om att det inte var. Men inte desto mindre så är det ett spännande läge där flera av de ledande indexen ser väldigt överköpta ut för tillfället, kortsiktigt överköpta, S&P 500 framför allt, de amerikanska indexen då. Jag tror att det kan bli ganska, det är ju inte speciellt mycket makronyheter den här veckan, jag kan tänka mig att det blir ganska tendenser i alla fall till tolkningar av ECB beskedet i torsdags. Som ju initialt tolkades positivt och lyckades få upp DAXen på ett nytt all time high över 10 000. Även all time highs på de amerikanska indexen. Men som sagt, det är överköpt och det är ansträngt och långt ner till husse i många fall. I torsdags så såg det i alla fall ut så här på den svenska börsen. Ni ser att stängningen ju var svag efter att vi har varit upp och testat av den här 1400-nivån igen. Så var stängningen svag som skedde i princip på absolut dagslägsta. Vilket innebär att vi fick en ricochet som vi ser här. Men jag är inte helt övertygad om att vi ska ta position direkt. Och det som de andra analyserna som jag har gjort med ricochetter så ser edgen bra ut. Men jag har sagt istället för att som ricochetten är tänkt att vi tar position i samband med closen och callen den dagen som den effektueras. Så vill jag i det här läget vara lite mer defensiv och se i detta fallet att så bör 1396 återtas. 1396 upp till 1404 är ju en zon där vi ser att de sista 6-7 dagarna har stängt kring den här zonen då. Så jag skulle vilja se att den tas ut innan vi börjar fundera på att eventuellt kliva på för uppgång. För risken är ganska stor att det faktiskt fortsätter söderut ett tag till. Jag kan tänka mig att den här rekylen kanske inte är riktigt färdig. Utan att vi ska ner någonstans kanske kring, och det har jag sagt tidigare, 1380-1370 någonstans här borta i den här zonen. Här tror jag däremot att vi ska börja leta efter positiva omslag och vara beredda på att ta position för uppgång. Men här uppe, jag tror inte att det är riktigt färdigt nu. Men som sagt, kommer köparna tillbaka och tar ut den nivån, då är det nog stor chans att det fortsätter uppåt. Men min gissning är att vi ska ner en bit till. Kanske inte omedelbart när veckan inleds, men de här närmaste dagarna så tror jag vi ska ner en liten bit till innan jag ser att köparna vågar sig tillbaka och suger upp säljtrycket.